Västernlaget kommer nu ösa ut med bil! Bil! Vi missade första för tre stycken med sina duell berättas. Stockholm i ledningen och se toppen av huvudet där. Det kommer en för de har en operator som håller. Missa skottet, men det är det fjusen ändå! Nej! Kom igen nu! Nu fucking kör vi! Ska lösa den utgiften. Och är det ett team som har en, två, tre stycken? Vad är det som händer med team? Åh, oh, de är så långt bort de andra spelarna. Han chockar sin spray. Och får han noll. Han får en över två. Det är tiden som blir flashad får en med sig tvingas att ladda om. De pushar inte förrän ner för sent. Han får han. Ballong Igor hittar en, kan det vara två stycken Ballong Igor? Han är mot kärnen. Nej! Istället är det Kentan som sprayar ner två stycken trots att han är helt vitt. Kentan med tre stycken.